och följ med oss på resan mot ett obrutet informationsflöde i samhällsbyggnadsprocessen. Samhällsbyggnadsprocessen är omfattande och komplex. Den spänner över hela livscykeln, från idé till förvaltning. Processen innehåller olika delar och faser som involverar flera olika aktörer. Det finns många intressenter när mark och vatten i en kommun ska exploateras. Det är exploatörer, byggbolag, kommuner, länsstyrelse, fastighetsägare och medborgare. Och alla har sin roll att spela i samhällsbyggnadsprocessen. Arbetet med digitalisering inom processen har pågått i över 30 år. Trots detta är informationen fortfarande antingen analog och pappersbaserad eller delvis digital, men inte standardiserad. Det gäller både för planering, projektering och legala handlingar, men också inom genomförande, byggande, drift och förvaltning. Här har vi ett problem. För att uppnå maximal samhällsnytta av en digital planprocess bör hela samhällsbyggnadsprocessen omfattas av ett digitalt arbetssätt och standardiserad informationshantering på ett helt annat sätt än vad man gör idag. För närvarande finns ingen aktör som har ansvar för hela informationsflödet genom processens alla faser. Information skapas utan tanke på användbarhet i nästa skede eller för slutprodukten. Idag fokuserar aktörerna i de olika faserna på sin egen leverans och endast den information som de själva ansvarar för eller har nytta av. De olika delarna i processen kuggar inte i varandra och informationen går därmed förlorad. Glappen mellan processer och aktörer behöver täppas till. Exempelvis kan inte informationen som skapas i detaljplaneskedet användas i nästa skede och visualiseras i byggnadsmodellen eftersom resultatet blir en pappersprodukt i form av en PDF. Liknande problem med informationsöverföring förekommer i alla steg i samhällsbyggnadsprocessen. Man tar inte tillvara det som skapas utan vid varje skede börjar man om. För att nå målet med en digital samhällsbyggnadsprocess där alla involverade aktörer har tillgång till relevant digital information krävs ett obrutet, standardiserat informationsflöde. Endast på detta sätt kan dubbelarbete undvikas och handläggningstiderna kortas ner. Innovationsprogrammet Smart Built Environment genomför en unik och långsiktig satsning för att ta fram ett mer hållbart och integrerat sätt att bygga. Nu tycker vi att det är hög tid att jobba med huret. Hur ska vi göra det här nu då? Och det är just det som Monica och jag fokusera på, och det är därför vi också genomför de här webbinarierna, för att vi vill att man ska komma igång nu ute i hos kommuner och företag och organisationer. Så hur kan vi få det att hända då, Monica, ute i organisationerna, och på vilket sätt kan vi hjälpa till, vet du? Jag hoppas också att ljudet är hos alla nu. Annars får ni hojta till i chatten igen där, men jag tror att det ska vara igång. Ja, hur gör man då? Som jag visade i det här förra webbinariet så tycker jag att en bra bild att utgå ifrån, det är en sån här trappa. En digitaliseringstrappa. Den kan vara ett bra stöd för att komma igång, att få upp en bild av nuläget. Och här kan man skriva in då olika nivåer av digitalisering och vad de här olika nivåerna innebär. Och då kan man ju pricka in sig själv, hur digital är jag egentligen i min yrkesroll? Och så kan man ju tillsammans pricka in organisationen, hur långt har vi kommit? Och den kan ju innehålla olika typer av checklistor för verksamheten eller bara fokusera på ett enskilt område. Och när man har identifierat vart man befinner sig så kan man ju också börja skriva in var skulle vi vilja vara och när och till vilken budget vill vi ta oss dit. Så att man kan följa den här utvecklingen i sin digitaliseringstrappa. Ett annat bra tips för att komma igång, det är att använda olika typer av checklistor. Både checklistorna och trappan kan ju också vara väldigt bra när man vill titta tillbaka sen och se, har vi kommit någonstans överhuvudtaget? Jag har lyft fram 4 frågor här som jag tycker är bra på en checklista just om geodata. Våra data, är de tillgängliga, kända, aktuella?
Vi har slutat att samla in geodata om och om igen. Vi har den geodata våra användare efterfrågar. Och våra entreprenörer vet hur geodata ska redovisas i relationshandlingar som levereras till oss. Ja, om man svarar nej eller nja på några av de här frågorna, då har man ett jobb att göra, tycker jag. Och ni som faktiskt svarar ja på alla de här, ja, jag tror nog att ni har saker att jobba på, i alla fall lite högre upp i trappstegen. Och är ni redan i topp i den här digitaliseringstrappan, ja, då tycker jag att ni ska åka ut till era grannkommuner och andra och inspirera och berätta hur ni har gjort. Och någonstans uppe på steg 3 i den här trappan ligger det här obrutna informationsflödet utan glapp. Och det är då vi börjar närma oss den här digitala samhällsbyggnadsprocessen som vi jobbar här för att uppnå. Man hör ju väldigt mycket om det här med digital samhällsbyggnadsprocess och ett obrutet informationsflöde. Men vad händer egentligen där ute, Elisabeth? Mm. Det händer ju jättemycket, och det tror jag också ni känner till, att det händer väldigt mycket. Titta bara på den här bilden, en smart city. Det är ju dit vi är på väg, och faktiskt att den uppkopplade staden. Men här finns ju redan idag väldigt mycket sensorer placerade på byggnader och mycket information som samlas in redan idag. Men det tänker jag att det behöver vi ta vara på lite mer när det gäller att ha ett bra kvalitativt geodata. Att faktiskt ta hand den här all data som produceras i realtid, så att man i framtiden också kan se om man kan strömma information för behövs bland annat för i de tidiga skedena när det gäller detaljplanläggning. Men vi har ju också drönare som ni ser i bilden, och drönare finns ju används redan idag för att snabbt ta fram en 3D-modell som underlag för projektering eller för inspektion. Man har ju också högupplösta satellitbilder idag. Vi har fler satelliter i omlopp som gör att vi får mer, bättre och bättre högupplösta bilder. Vi själva samlar in mycket information, och det ser ni i de här grabbarna längst ner till vänster. Och kanske vi kan börja fundera på hur kan vi använda den här informationen som faktiskt våra medborgare samlar in. Högst upp till vänster ser ni den här lilla duvan då. Ja, det är inget skämt faktiskt, utan det här är ett försök som man har i London för att se en liten sändare på en duva för att se hur man kan samla in information om luftföroreningar. Så det finns många olika alternativ idag att samla information på. Och kanske att vi behöver bli lite bättre på att ta tillvara på den teknik som finns runt omkring oss. Så visst händer det väldigt mycket. Men man kan ju också undra hur det står till med digitalisering inom kommunernas stadsbyggnadsverksamheter eller också angränsande organisationer. Och ändå ställa den här frågan. Ja, står det still? Ja. Ja, och det kan man ju också tro ibland när man tittar tillbaka på vad som har hänt inom området, så kan man ju säga att det är bara marginellt. Ännu uppdateras kommunens baskarta och primärkarta med traditionella metoder och arbetssätt. Uppdatering av geodata sker med totalstationer, traditionell mätning och årliga flygfotograferingar. Och idag vet inte jag någon kommun, och inte heller något byggföretag faktiskt, som har genomgått en digital transformation sedan det första digitaliseringssprånget som var på 80- och 90-talet. Och det jag menar då med digital transformation, det är när man faktiskt har lämnat ett arbetssätt för ett digitalt arbetssätt. Då på 80- och 90-talet, ja, då var det kartteknikerna som fick lämna sin tusch, gravyr eller hur man ritade kartor mot det digitala. Så för kommunen i framtiden, om de ska kunna tillgodose då kunder och brukare med efterfrågad geodata, ja, då behöver producenter av geodata ta tillvara digitaliseringens möjligheter så att organisationer och roller samspelar med medborgarens behov och beteende. För det är ju så att våra beteende privat har förändrats, men kanske inte lika mycket på jobbet. Så den fråga som jag tycker många ska ställa sig, om ni där ute nu är dataproducenter, så behöver ni fråga er, vad behöver era användare och brukare för geodata nu och framöver?
Eller vet man om nuvarande produkt och tjänster faktiskt är lösningen på kundens behov? Det jag menar med det här är att man måste ha en tät kunddialog och så att man får svar ifrån brukarna vad det är de vill ha. Och man behöver också ställa sig den frågan, har man verkligen koll inom vilka områden inom en verksamhet som kommer att bli utmanade? Vilka roller kommer att bli utmanade framöver? Så helt klart är att vi inom geodataområdet inte enbart behöver utveckla tekniken i takten med omvärlden. Jag hör många kommuner som säger att vi är redan digitala. Ja, då kanske man behöver titta på digitala arbetssätt istället. Hur man samlar in och lagrar och bearbetar geodata i samspel med andra aktörer. Då är det kanske där man ska sätta in sitt fokus. Men för att få ett obrutet informationsflöde, ja, då är det gränssnitten mellan geodata och BIM som behöver integreras. Och det, vad jag förstår, så har systemleverantörerna, de har förstått det här. Man kan se också då att både mellan SRI och Autodesk så pågår det arbete för att integrera just geodata och BIM. Och det här behöver man göra, inte minst om kommunen ska kunna upprätthålla en framtida digital tvilling av sin kommun. Det är också ett nytt ord som man använder. Och det här hänger ihop som sagt överallt. Så digitaliseringen, ja, det kräver ett nytt synsätt på att hantera geodata. Ja, och vi kommer alldeles säkert att få se ganska stora förändringar framöver. Mm. Och det pågår ju flera initiativ idag och många av er kanske också känner till det här att det är tryck från många olika håll och det är många projekt som pågår. Jag tycker det är bra och det behövs, för tillsammans så lägger vi ju ändå ett gemensamt pussel, för vi hänger ihop allihopa i samhällsbyggnadsprocessen. Så regeringen ställer nu tydliga krav och lägger tryck på myndigheterna, deras förlängda arm på Lantmäteriet och Boverket, att de ska öka takten i digitaliseringsarbetet. Flera uppdrag har nu gått till både Lantmäteriet och Boverket. Inom Lantmäteriet så är det digitalt först. Och där är flera projekt som också, en del av de projekt som pågår har sin del i projektet Smart planering för byggande. Och ett av Lantmäteriets pågående arbete är att ta fram en nationell geodataaccess. Den nationella geodatastrategin har en central roll. Även arbetet med att etablera en nationell plandatabas kommer att ha stor betydelse för ett obrutet informationsflöde. Och det här finns i verkligheten idag om man åker till Nederländerna till exempel. Där har man åstadkommit en nationell plandatabas. De har visserligen hållit på snart 10 år med det, men det finns där. Och utöver myndigheternas digitaliseringsarbete så pågår det jättemånga olika aktiviteter. Och inom Smart Built Environment så pågår det idag 80 olika projekt. Så en avgörande faktor skulle jag vilja säga då för att myndighet och även kommunernas framgångar, det är vilken innovationsförmåga man har. Att snabbt kunna lansera nya produkter och tjänster eller arbetssätt och ställa om sin affärsmodell och anpassa verksamheten till nya förutsättningar, ja, det blir allt viktigare för att nå framgång. Och för att gå då från verksamhetsutveckling till innovation, ja, då behöver vi återkommande faktiskt ställa oss den här frågan. Lite grann, vad vill vi inte gå tillbaka till när vi, till exempel när vi är i 2030? Så vad vill vi inte gå tillbaka till om 11 år? Det kan man hela tiden fråga sig. Jag tänkte att jag ställer en fråga till dig, Monica. Ja, vad jag inte vill gå tillbaka till. Ja. Om 11 år, det är nog ganska många saker som jag inte vill gå tillbaka till om 11 år. Men kanske framförallt den här osäkerheten om man jobbar på rätt underlag. Att man har det senaste och att det är komplett. Jag har jobbat med modellsamordning och virtual reality i många år. Och just det här med underlag har alltid tagit mycket tid och kraft. Vet du vad som finns? Är informationen tillgänglig för mig utan att jag måste jaga en viss person eller en viss avdelning? Och kan jag bilda mig en uppfattning om vilken kvalitet det här materialet har? Och det som alltid har varit en frågeställning i mitt arbete
Är det här det senaste? Är underlaget komplett? Eller finns det något mer någon annanstans som jag borde ha tagit hänsyn till? Ja, ibland har det faktiskt nästan varit ett arbetsmiljöproblem att ständigt hålla på och jaga och fundera på det här med underlag. Och det är nog så att en tydlig och strukturerad informationshantering skapar en trygghet i vardagen och minimerar massa stress och tidskrävande extraarbete för att behöva dubbelkolla och fråga runt. Men det du tar upp, Elisabeth, allt nytt och spännande som händer just nu på geodatasidan, alla nya tekniker, alla nya insamlingsmetoder och stora moln av data som är på gång in. Ja, hur riggar vi för att kunna ta tillvara på det här på ett bra sätt? Och har vi egentligen bra koll på det vi redan har? Mm. För har vi inte det, då är det ju verkligen hög tid att ta tag i det först. Så det första steget är väl att få lite ordning och reda, att lägga lite kärleksfull omtanke på den informationen som man använder i sitt dagliga arbete. Så mitt tips då, det är att börja med en bruttolista. Det är det första steget tycker jag. Om man listar all information som man hanterar så kan man sedan börja gruppera den på olika sätt och sätta ägare och ansvariga för de olika delarna. Bruttolistan kan ju innehålla massa olika typer av information, både administrativ som personal, ekonomi, mötesprotokoll, inköp och massa annat. Men den här bruttolistan som jag vill prata om idag, den handlar om geografiskt kopplad information som används som underlag vid planering, projektering och drift. Den här bruttolistan, den togs fram i det här projektet Smart planering för byggande. Och den är inspirerad av en liknande lista i Norge som redovisar informationen i deras det offentliga kartgrundlaget, DOK, som är Norges nationella geodatabas. Så att bara få upp den här listan, kolumnen längst till vänster, det är steg ett. Så har ni inte en sån lista så gör en. För tanken med den här bruttolistan är att man ska få en överblick över den informationen man faktiskt hanterar. Det kan vara många olika typer ifrån många olika källor. Och en sak som är superviktig när det gäller geodata, det är ju att varje sånt här dataset har en ansvarig ägare. Annars blir det snabbt oordning på både material och rutiner. Och till slut är det ingen som riktigt vet vad man har. Så hur det här geodatat uppdateras och ajourhålls är ju också en jätteviktig fråga som den ansvariga ägaren måste hantera. Ansvarig ägare kan ni skriva in där i kolumn 2. Ibland så kan det ju vara så att information om ett objekt finns på flera olika ställen. Till exempel så kanske information om en kulturminnesmärkt byggnad finns både hos kommunen, hos länsstyrelsen och hos Riksantikvariet. Och vad gör man då om informationen inte är komplett hos någon av de här källorna? Och kanske ännu värre om den är motstridig. Så den gyllene regeln här, det är att det ska finnas en tydlig ägare, en tydlig källa och att man ska hämta informationen från källan och inte använda någonting som ligger i byrålådan som kanske har legat där och blivit inaktuellt då. Något annat som är viktigt i den här bruttolistan, det är att det finns en beskrivande information om vad det är för material. För om inte jag kan bedöma kvaliteten hos det här materialet så är det svårt att veta om jag kan använda det till det som jag vill använda det till. Och den här beskrivande informationen brukar man kalla för metadata. Det är jätteviktigt för att kunna ha en kontinuitet om någon slutar i organisationen som kan mycket om det här, just det här datasättet. Så det här systemet med ägande och metadatahantering, det är liksom grunden för en robust hantering av information. Och det är helt oberoende egentligen om själva informationen är digital eller inte. Och de här resterande kolumnerna då, de visar hur väl de här olika datasätten är beskrivna och också hur de distribueras. För det är också en viktig del. Hur gör man informationen tillgänglig? Om ingen kan hitta den och ingen kan använda den så är ju informationen ganska värdelös. Och att göra den tillgänglig finns ju många olika sätt. Antingen via nedladdningstjänster eller att man kan läsa den direkt från källan. Och här kan man ju också välja om man vill att det ska vara öppen data eller om man vill ta betalt för den helt enkelt.
I den här bruttolistan visar vi med röda, gröna och gula prickar hur det ligger till med de olika delarna. Och de här färgmarkeringarna kan ju vara ett sätt då att få en ganska snabb överblicksbild av vilka informationssätt som man har bra koll på och kanske vilka man ska jobba vidare med lite grann. Jag tror ändå att de flesta kommuner är ganska bra på att hålla ordning på det här och att man har ganska bra koll på sina data. Men gör den här övningen med bruttolistan i alla fall. Och prata med varandra tvärs över alla silos och gränser. Det kanske dyker upp något nytt som inte ni riktigt har tänkt på. För vet ni verkligen att den här datan som en avdelning producerar verkligen passar för den avdelningen som ska använda den? De kanske har fått nya behov under det senaste halvåret. Så när man har fått upp den här bruttolistan, då är det dags att börja titta på hur informationen verkligen flödar genom organisationen. Och så kanske ett litet extra ögonkast mot hur vi kan få tillbaka relationshandlingar in i våran geodata. För går det att återanvända information? Det låter ganska svårt, Elisabeth. Mm. Ja, jag tycker inte att det skulle behöva vara så svårt. Det handlar mycket om kommunikation och dialog, skulle jag vilja säga. Men att inte ta tillvara på arbete och information som har arbetats fram i andra skeden eller hos andra aktörer, ja, som ni förstår, det är ju en stor samhällsekonomisk förlust. Att inte återanvända geodata när ett byggprojekt är klart, ja, det resulterar ju i dubbelarbete och onödigt långa handläggningstider och kan också orsaka onödiga kostnader, vilket då är egentligen slöseri med pengar som kan användas på annat sätt. Inom delprojektet 5 i smart planering för byggande studerade vi möjligheterna till återanvändning av information i den slutliga BIM-modellen och relationshandlingen för att få uppdatering och lagring av geodata, tredimensionell geodata. Resultatet visar att det behövs ett nationellt ramverk för hur geodata ska återföras med stöd av automatiska leveranser. Egentligen att använda artificiell intelligens för att få tillbaka information till rätt informationsägare. Och jag blir egentligen nyfiken på hur ni gör i er kommun eller i ert företag. Om ni återanvänder information som har arbetats fram eller om ni börjar om och skapar ny geodata. Min uppfattning från att ha jobbat då i flera kommuner, det är att vi är inte så bra på att återanvända informationen, utan vi gör gärna nytt, vi mäter om igen eller vi flygfotograferar. Och även fast man kanske har tagit fram en kravspecifikation som man lämnar till byggentreprenören, så är man ibland dålig på att följa upp om det faktiskt att man får en relationshandling som följer den här kravspecifikationen. Det kan också vara att man inte alltid har förtroende för den som byggherrens mätning och redovisning. Så för att se till då att återanvändningen inte ska bli olika egentligen för 290 kommuner, för det är ju jobbigt för många byggföretag som är aktiva i flera kommuner. Så handlar det ju om då att använda standardiserad informationsmängd och utbytesprocesser, rutiner och gränssnitt. Så att man i den här bilden då, så för att det ska flöda mellan de här olika aktörerna och olika delar i ansvarsområden, så måste de här tunna linjerna emellan vara standardiserade. Så men då kan man ju undra, hur kommer man fram till det här kretsloppet då? Vad ska man göra för någonting? Mm. Och ett gott exempel som jag gärna vill dela med mig från, det är från Linköpings kommuns parkverksamhet. Där har kommunens landskapsarkitekter etablerat ett nära samarbete med kommunens upphandlade entreprenörer. De har regelbundna möten. Om det var en gång i månaden i kvartalet, det vet jag inte riktigt. Men regelbundna möten där de har också en kravspecifikation med instruktioner om hur de ska leverera tillbaka data och förändringar till kommunens parkdatabas. Mm. Och vill ni läsa mer om det här, så finns det faktiskt på hemsidan också under arbetspaket 5 som handlar om relationshandlingar. Där kan ni läsa om hur Linköpings kommun har gjort. Och ta del av den informationen. Så mitt tips till er som vill komma igång med återanvändning av geodata, det är att
Välj ut någon entreprenör som ni har i kommunen och börja dialogen helt enkelt. Mm. Och samtala med dem om vilka geodata som ni vill testa att återanvända. Ta fram en kravspecifikation med mätanvisningar. Det kan man luta sig mot tidigare då Svensk geoprocess mätanvisningar. Eller att man också tittar på vad skriver man i HMK, Lantmäteriets handböcker. Då finns det en del där som handlar just om kravställning vid geodetisk mätning framställd 2017. Mm. Så kravspecifikation för återföring av geodata bör vara en del också i exploateringsavtalet. Så en nära kontakt med er kommuns mark- och exploateringsingenjörer för att också få med det här i upphandlingen av olika entreprenörer. Mm. Om man kan säga att samtliga delprojekt i projektet Smart planering för byggande har ju också tagit fram då leveransspecifikationer för att det ska flyta lättare mellan de här olika stegen mellan aktörer. Så Monica, det här med leveransspecifikationer, vad är det för någonting egentligen? Ja. Hur kan de använda? Ja. Det är ju egentligen ett sätt att få koll på de här flödena helt enkelt. Och det kan man ju göra på många olika sätt. Det här är ett exempel från Helsingborg där man har försökt kartlägga då, hur rör sig den här informationen mellan kommunens olika delar. Och när man väl börjar få lite grepp på det här, då kan man ju börja göra den lite mer strukturerad. Och den här typen av informationsleveranser finns framtaget då för alla fem olika delprojekt i smart planering för byggande och finns på hemsidan. Så där kan man ju få lite inspiration. Så kan ni börja rita upp era egna flöden helt enkelt. Mellan era olika avdelningar och olika personer. Och ta hjälp. Alla har ju sina egna förutsättningar. Sina egna programvaror och egna rutiner. Och kanske behöver ni ändra på någonting för att det ska flytta på smidigare. Och det som är viktigt är ju att er intelligenta digitala information inte ska fastna i en PDF nu här mellan de här olika varven. Och för att få ordning på de här flödena så är det jätteviktigt att ni tar med er alla olika kompetenser ifrån organisationen. Både från mät och kart och GIS och alla olika typer av planering och bygglov. Och sen gärna någon typ av... någon från någon ledningsfunktion också. Eller kommunikation. Hur vi presenterar oss utåt i kommunen kan vara bra. För att få en bra bild av hur den här geodata skulle kunna vara ett stöd i hela verksamheten. Och när man har fått upp den här bilden så är det ju provkörning då som gäller. Att man testar de här flödena både internt men också gärna externt. Med någon intresserad entreprenör till exempel. Konsulter eller förvaltare eller någon annan. Och så börja i det lilla. Växla upp det som fungerar. Det som inte fungerar får man förändra. Och ta med det här steget som Elisabeth pratade om. Med att återföra också det som är nummer E här då, i den här bilden. Ett tips kan vara för de här specifikationerna också. Det är att skriva både nuläge och önskat läge i de här specifikationerna. Det vill säga om ni idag skickar en PDF. Så är det nuläget. Men det ni vill kanske det är att ni ska skicka en CAD-fil eller någon annan digitalt format. Då kan man skriva att det är planen framöver. Då. Det finns ett projekt som pågår nu under Smart Built Environments regi. Som heter Leveransspecifikationer för geodata och BIM. Och det pågår nu under 2019. Och de gör en fördjupning av de här informationsleveranserna som vi tog fram i det här projektet. Så följ gärna det projektet för mer tips och inspiration där. Och jag ser väl framför mig då att det är på något sätt är de som är ansvariga för datat som sätter sig och gör det här arbetet. Men man behöver ju ta hand om det här också. Så hur ska man kunna förvalta det här över tid? Mm. Ja, och det handlar ju mycket om för att få då en hållbar livscykel för geodata. Då behöver man förankra det här med en förankrad förvaltningsorganisation med tydliga roller då för ägande och geodata med ansvar för uppdatering. För geodata nu, som säkert många av er har hört, man säger ju att information är den
är guld, men geodata och information är den, också den nya oljan. Och jag vill gärna se det som olja, för att geodata är ju något som flyter mellan olika verksamheter i organisationen. Så flera behöver vara involverade och få kännedom om nyttan med informationen. Mm. Så förvaltning av bolag inom kommunen som ansvarar då för utvecklingen av respektive verksamhetsgeografiska information och tillämpningar behöver då liksom, förvaltning av bolag är ju informationsägare av geodata och har ett ansvar för att dessa utvecklas och beskrivs då enligt kommunens format och standard. Så jag skulle ju gärna rekommendera att man skapar ett kommunalt geodataråd. Och det kanske också flera av er som lyssnar nu har på plats. Men gärna att det skulle vara två olika grupperingar. Mm. En som ansvarar för användarfrågor och en för teknikfrågor. Och kan man då också få till att den här gruppen, det här lokala geodatarådet, har en egen budget. Det vore fantastiskt bra också. Så att man kan styra över den utvecklingen som behövs. Så varje informationsägare behöver ta ansvar för hur data ska lämnas ut och tas emot. Mm. Det måste man ta i hand, skaka hand kring. Och ägaren av en datamängd måste tydligt definiera hur materialet är strukturerat och ange annan viktig information, exempelvis metadata kring noggrannhet, mm, som du har varit inne på, Monica. Insamlingsmetod och gällande standard. Det gäller filformat och datum och annat som är grundläggande då för att en användare ska kunna värdera den informationen och använda den på ett lämpligt sätt. Så ägaren måste även definiera hur data ska struktureras och kontrolleras för att kunna sparas ner och återanvändas. Mm. Man måste förstå att man måste vårda den här informationen. Mm. Så det här kommunala geodatarådet bör bemannas då med representanter från flera olika förvaltningar eller inom ett företag olika avdelningar. Och det yttersta ansvaret, ja, det bör ju ligga på högsta ledningsnivå i kommunen eller i bolaget. Alla förvaltningar och bolag föreslås aktivt delta då i de här olika samordningsgrupperna för geodata och följa policies och riktlinjer för att göra sina respektive informationsmängder tillgängliga för andra. Så tre saker att komma igång med en organisation för geodata. Ett är att sjösätta en övergripande förvaltnings- och samverkansmodell. Etablera ett lokalt geodataråd, men gärna med två grupper. En för användarfrågor och en för tekniska frågor. Mm. Ta fram en strategi med en handlingsplan som beskriver vilka aktiviteter som behöver utföras för att man ska nå ett obrutet informationsflöde. Mm. Och de här aktiviteterna kan med fördel skrivas in i verksamhetsplanen, tycker jag. Så projektet Smart planering för byggande konstaterade att standardiserade gränssnitt för utbyte av geodata och standardiserade processer, ja, det är nyckeln för ett effektivt obrutet informationsflöde. Frågan är om man inte också behöver standardiserade datapaket eller geodatapaket som gör det enklare när man ska hämta information. Vad tror du om det, Monica? Ja, jag tror ju att paketering är en jättebra idé. För om man har jättemycket information i den här bruttolistan så kan det vara svårt att se skogen för alla träd. Och man vet inte riktigt var man ska börja leta. Så även om man har databaser och sammanställda register så är det inte alltid säkert att det är så lätt att faktiskt hitta det man söker. Då är det ju klart att det är viktigt att jobba på sökbarheten. Men även om det är sökbart så kan det ta tid att plocka ihop den information man behöver. Och då är det praktiskt med att ha olika typer av paket beroende på vad man ska göra. Så om man till exempel ska jobba med bygglov så är det ju ett liknande underlag som man behöver vid varje beslut. Och då kan det underlaget finnas i färdiga paket. Och det är också bra om man enkelt kan få informationen filtrerad på olika sätt. För det underlag som är aktuellt på ett ställe behöver kanske inte finnas med på det andra stället. Så tanken är alltså att om du har ordning på ditt underlag och så kan underlaget börja servera dig det du behöver istället för att det är du som ska jaga och leta. Så tanken är låt informationen komma till dig. Det kan man ju se på lite olika.
Ja, sätt redan idag. Ja, resebyråerna är jättebra på det här. Att paketera. Både flyg, hotell, transfer, utflykter, allting med bara några snabba klick. Så även om det kanske är roligt att sitta och leta själv så är det ju mer tidskrävande. De är också jätteduktiga på det här när man ska handla kläder på nätet. Då paketerar de i olika kombinationer för olika tillfällen. Och där kan man ju ofta också filtrera på till exempel storlek och färg. Och de kommer med tips. Om du tittar på en tröja så kanske du får tips om ett par byxor som passar bra med den där tröjan. Att andra som har köpt den, de tittade också på de här byxorna och liknande. Och då tänker jag att det skulle kunna fungera ungefär likadant när man sitter och jobbar med samhällsplanering. Att datorn förstår att jag håller på att granska ett bygglov och då säger den att jag vill göra dig uppmärksam på att det finns ett fornminne till exempel i utkanten av den här fastigheten och vill du öppna aktuellt skyddsområde och övrig dokumentation, kanske text och bilder som rör till det här fornminnet så ska det så att säga komma till dig. Och det jag vill säga med det här det är ju att paketering kan ju både effektivisera den här sammanställningen av underlaget. Men det är också ett sätt att kvalitetssäkra att allting som ska tas hänsyn till faktiskt kommer med oavsett vem som handlägger ärendet då. Ja, så när man har den här bruttolistan och när man har de här fina flödena och man har de här standardiserade paketen då kan man ju börja titta uppåt och utåt och se utanför den egna verksamheten hur används det här. De här paketen och andra, finns det någonting som vi kan förbättra för de som använder det? Och det kan ju vara våra grannkommuner, det kan vara olika myndigheter, näringsliv, akademi, privatpersoner självklart. Får de den geodata de behöver på ett ändamålsenligt sätt? Ja, och ta gärna med de här externa intressenterna såklart så tidigt som möjligt i processen även fast det kanske känns lite läskigt att bjuda in någon annan som ska tycka till om er verksamhet. Ja, så när vi har fått ordning på det här då är det dags att börja skörda lite nyttor. Eller har vi gjort allt det här arbetet i onödan? Vad kan vi förvänta oss av nyttorna, Elisabeth? Ja, vi har absolut inte gjort det här i onödan. Och visst kan man tycka att allting är kanske bra som det är och varför ska vi göra en förändring? Men jag är övertygad om att vi förstår att utvecklingen inte går att stoppa och att det finns ett flertal nyttor med att digitalisera sin verksamhet. Inom geodata kan man se då, jag vill ju gärna backa tillbaka 30 år, inte för att jag längtar tillbaka och vill tillbaka till det, men vi hanterar ju faktiskt både tusch och ritstift och gravyr då, och vi byggde torn för att mäta långa avstånd. Mm. Jag tror inte att vi vill tillbaka till den tiden idag. Och att leta geodata hos flera olika producenter, det är ju så vi gör idag, åtminstone om man jobbar som konsult kanske eller som inom olika andra företag. Att man istället får geodata paketerat som du beskrev Monica, att det kommer till mig för mitt specifika ändamål, ja det är väl så vi vill ha det framöver. Och att slippa mäta, kartera och uppdatera geodata som någon redan har gjort så att faktiskt byggföretaget redan har dokumenterat och kanske också levererat det här kommunen. Då vill man inte mäta om samma sak igen utan kan man få det rätt och riktigt från början så är väl det någonting eftersträvansvärt. Och då kan man undra lite grann vad som händer i branschen om vi inte tar tillvara på digitaliseringens möjligheter. Ja, och det korta svaret, det förstår ni också, att det är såklart att vi blir omsprungna av andra. Det kommer in andra aktörer. Och det finns många exempel på det genom historien som visat företag och organisationer som de har trott för mycket på sin bästsäljande produkt eller arbetssätt. Och de har inte insett vad som väntar runt hörnet. Och tittar man lite runt hörnet så kanske man ändå kan vara lite mer förberedd. Så vad är då nyttan? Ja, ni har här på bilden några stycken av de nyttor som vi har pratat om nu. Och de kan man ju använda då om man ska förankra det här hos sin chef eller ledning. Så med ett kvalitetssäkrat och väldokumenterat och tillgängligt geodata, ja då kan ju olika applikationer skapas och verktyg för mycket bredare kundgrupp än vad kanske används idag, långt utanför samhällsbyggnadsprocessen. Jag kan ta någon mer här, att med standardiserade leveransspecifikationer, ja om vi får till det, då täpper vi ju till nuvarande informationsgap. Och på så sätt så minskar vi dubbelarbete och därmed så minskar ju också kostnaderna.
Så det finns pengar att hämta här kan man säga och göra andra saker för. Man skapar också bättre förståelse för varandras processer för att driva stadsbyggnads- och infrastrukturprojekt från idé till avslut. Så ja, det finns många fler nyttor men jag tror jag stoppar där. Och vad har vi med då? Tips kanske så här innan vi slutar. Här är våra heta tips för att komma igång då. Det är det här med kontroll och bruttolista i början där. Ta tag i det. Geodata ska vara tillgängliga, användbara och kända. Och det här lokala geodatarådet, sätt ihop en grupp som pratar om de här frågorna. Och gör med geodata med metadata tillgängligt. De här leveransspecifikationerna tycker jag är jättebra. Involvera gärna din systemleverantör där om det är någonting som inte ni riktigt får ordning på själva då. Och prata med entreprenörer. Den här längst ner här med kravlista är också jätteviktig. Och det går ju att sparka igång den redan i 2D bara för att komma igång med samarbetet. Och så lyfter man in 3D-frågan vart efter man känner sig lite varm i kläderna. Så det här är våra tips. Det här passet börjar gå mot sitt slut. Vad händer härnäst, Elisabeth? Jag vill bara säga det att det är hög tid nu tycker jag att gå från prat till att göra, att få verkstad. Och att ta sig tid då för ett antal aktiviteter som beskriver just hur din organisation, vilka delar som din organisation behöver fokusera på och prioritera. Och ta det med sin chef och, eller med sin ledning för att få tid och resurser för att jobba med de här frågorna. Så vad händer nu framöver då? Ja, om ni inte har möjlighet då att det som händer framöver här nu, det är ju vår nästa webbinarie såklart och det är ju den 27 mars som vi kör nästa gång, det är nästa vecka. Då fokuserar vi på hur man kan komma igång med detaljplaner. Och inte göra detaljplan som är nu utan göra dem med inriktning på digitala detaljplaner och detaljplaner i 3D. Så kom gärna med och lyssna då. Sen har vi det sista webbinariet som är den 2 april. Då fokuserar vi på bygglovsdelen. Jag kan säga den 27 mars då har vi Jan Hellman med oss ifrån Helsingborgs stad. Och den 2 april när det gäller bygglov då har vi Marie Malmberg som gästar oss ifrån Falu kommun. Så lyssna gärna då. Sen vill jag också slå ett slag för våra inspirationsföreläsningar och workshops. Vi erbjuder ju då kostnadsfri föreläsning och workshop för kommuner som vill ta del av resultaten. Så vill ni att vi ska komma till er så är det bara att höra av sig. Ja, nu är vi kanske på slutet här men vi ska väl ändå se om vi har fått in några frågor. Jag ska kolla om jag har någonting i chatten. Jag har ingenting ut efter den här diskussionen med att ni inte hörde någonting i början. Så att... Ja. Okej, men då har ni våra kontaktuppgifter här och som sagt digitalisering av samhällsbyggnadsprocessen, det är inget IT-projekt, man måste jobba tillsammans med IT-enheten, men digitaliseringen det handlar så mycket mer om, det handlar faktiskt om din och min framtid. Ja, vi tar tacksamt emot synpunkter som sagt. Ja, antingen så kan ni ju kommentera det här webbinariet direkt i chatten eller så kan ni ju mejla oss på de adresserna som ni ser här. Annars hoppas jag att vi hörs igen den 27 mars. Ja. Och ska vi ta en titt på hemsidan kanske också? Vi ska se, vi ska ta upp den så får ni se den på slutet här också. Och då har vi en... Så där går jag upp till hemsidan här och hoppas att den kommer fram hos er. Nej, kanske inte. I alla fall www.smartbild.se/smartplanering. Gå in där och där hittar ni all information som finns att hämta för det här projektet och ta del av som sagt
slutrapporter, filmer och presentationer. Ja. Okej, men då säger vi tack så mycket och på återhören 27 mars. Tack. Hej då. Hej.